Hjärnan använder omgivningen för att lista ut hur stort något är. Eftersom vi tycker att de gröna fälten på bilden ser ut som ett hörn i en mur, ser det ut som att den högra lila linjen är längre bort än den vänstra. Då upplevs den som kortare, trots att den är exakt lika lång. Detta är ett exempel på en så kallad Ponzo-illusion, efter den italienske psykologen Mario Ponzo. Det är samma fenomen som inträffar när månen står lågt, nära horisonten. Den ser då mycket större ut, eftersom vi nu kan jämföra den med träd vid horisonten. Och vår synhjärna får oss då att tro att den är oproportionellt stor.